Vi låter lycka leformannen Kari Mikkelsen få Gottlieb Malsen så tar vi och lägger beslag på han här. Kari Mikkelsen 2 steg på en guldmedalj Malsen det luckar vi ner. Tack för det. Janko sin känslan står där nu översta toppen och bäge stepa kappen och landskapen och hela. Det tror öliga gott och särskilt det att som vi då var lite främst alla kappen var det. Så att vi detta är snö. Och det var två rätt image district kan man säga. Titta då väl William Monnejar men det är så fick det något sån här måste vara stort lära spel det. Det var harst men ju sjön det är rätt stort spel så gärna det skott om det är rätt sträve. Och kvart vet jag det luggar väl man nästa år och för att det 3 och gripen det va. Sjön man sätter sig lakrum och all kommande år man har år. Så vi får rätt ut men det är inte visst att vi tar var som manning det är inte. Nej, men hon är kanske noga och lugga väl om du checkar den samma. Sjön det man missar en så trackar en annan till. Ja, får det över koncentrera dig om hittar mannen och att ska spela med låt och att det själva är så glädje. Nu ska vi göra det så där till här. Så tar jag ska komma hem som greppvinnar. Ja, låt oss se hur det går. En av de hjärtligt lucka Karin. Tack för det.